Vad är det som du tycker är jobbigast? Ja, det är höjet tycker jag. Jag tycker det är mest jobbigt. Det är det för lite lång tid. Jag är ute många dagar alltså. Ja, det är dåligt väder med det. Blir det mer trögarbete. Så det är svårt att få höjt hårt och sådär. Att få arbeta mer med det tycker jag är jobbigt. Men du ber inte någon komma och hjälpa dig med det? Nej, jag tycker jag klarar det.